Thomas Boström, vi står mitt i bokmässan. Hur många gånger har du varit här? Jag tror att det är sjunde gången faktiskt. Jag har gett ut 8 böcker, men det är sjunde gången på bokmässan. Är det lika kul fortfarande, eller vad är charmen? Charmen är att man träffar så otroligt mycket människor att man måste vila i veckor efteråt, känns det som. Men det är enormt kul att träffa intresserade läsare som verkligen kan väldigt mycket om böcker och som man lär sig väldigt mycket av och som ger väldigt bra reaktioner på när de har läst ens böcker. Så jag tycker det är det som är det verkligen roliga. Är det några återkommande som har följt med under hela den här bokserien? Ja, det är det. Det är ofta jag träffar människor, även om jag inte känner igen dem, som säger ja, vi har ju träffats här förut. Och då bör man komma ihåg de samtal man har haft åren innan. Och vad säger du om den nya boken då? Vad kan du säga för dem som är sugna på att läsa? Ja, det är en bok om min mamma som är en fantastisk människa som har värd en bok. Men som också handlar om hennes sjukdom Alzheimer och hur det har drabbat hela vår familj. Men att man också måste se det positiva i det och att man inte ska gömma undan människor som har drabbats av Alzheimer. Och ljudboksmässigt så läser du faktiskt in den här själv, om jag förstått det rätt. Hur var den processen? Det var annorlunda. Jag har aldrig gjort det tidigare. Men jag tyckte att om man skriver en sån bok om sig själv och sin mamma, då ska man läsa in den själv. Det kan ingen annan göra. Men jag upptäckte också hur självutlämnande jag var när jag väl läste boken. Det var en sak att skriva det, men en sak när jag skulle läsa upp det. Och då kände jag, oj, shit vad jag skriver mycket saker som jag lämnar ut mig själv på. Men det är mycket känslor då förstås i den här boken. Var det svårt att skriva? Nej, egentligen inte, men det är riktigt som du säger, det är mycket känslor. Det är ett hyllningsporträtt, ett kärleksporträtt av min mamma, och det är klart att det finns det mycket känslor med. Men för att det ska vara en genuin porträtt så måste du också ta med saker som inte är så positiva och som konflikter vi har haft. Men i grunden så är det ett kärleksporträtt. Och då, om du kollar till bokmässan då, vad tycker du om hela det här? Mycket folk och många som är framme, gillar du det? Ja, det är underbart i inte allt för stora doser. Jag har kortat ner nu, så jag var här ett par dagar. Tidigare var jag här under hela bokmässan, men jag tycker det är skönare att bara vara ett par dagar. Men de dagarna, de är jätteroliga. Men vad ska du mer läsa i höst då? Vad står på agendan? Ja, det är det som är så härligt, för det ska man ju köpa på sig här nu så att det räcker hela hösten och nu när mörkret kommer. Så att jag ska gå runt här och också köpa böcker imorgon när mina egna åtaganden är slut och verkligen ladda upp för en riktig bokhöst. Tack så mycket. Tack.